26, beräkna ett av 1 genom x och därmed 1 genom y om x plus y är lika med 4 och x y multiplicerar med y är lika med 1. Om vi förlänger den med y, förlänger den med y och därmed x, därmed x, så har vi y plus x är lika med x y. Och så den här motsvarar den där. Och den här motsvarar den där. Så har vi 4 dividerat med 1 är lika med 4. Mm. Jag vet inte om ni kan göra något annat. Men prova och lösa ekvationen. Jag vet inte faktiskt. Ska vi leka tankarna? Alltså 1 dividerat med x. Och därmed 1 dividerat med y. Ska vi se. X plus y. Så x plus y är lika med 4. Så om vi vill ha x. Eller y är lika med 4 minus x. Så har vi 1 genom x. Och därmed. Och här har vi här också x y är lika med 1, så har vi y är lika med 1 dividerat med x. Så är 4 subtraherat med x är lika med 1 dividerat med x. Så den här är den. Så har vi 1 dividerat med y. Så har vi den här då. 4 minus x. Det här är hela plus 1 dividerat med y är y är 1 dividerat med x. Eller 4 minus x. Så. Så om vi förlänger det båda med 4 minus x. Vad komplicerar den här nu? 4 minus x. Så har vi 4 minus x i kvadrat, och därmed 1, dividerat med 4 minus x. Mm, så har vi 16, och därmed 8x, och därmed x upphittar 2, och därmed 1, nej, det går inte. 4 dividerat med x. Det går inte. Nej, det bästa att ni kan göra är ni förlänger helt enkelt. Så får ni den med den och den med den. Det är det klart.